Hej och välkomna tillbaks till Alola. Ni ska ta oss upp för Mount Lanakilla. Som att kolla så att jag hade... Ja, de är upphillade. Jag tror inte jag behöver se jättemycket mer uppåt så att säga, utan det får ju ta allt lite som. So, we completed all four of our grand trials, then go forth to the Pokémon League. Ja, samma sak. Och här snöar det, om det kan. Jag ville bara se vad som fanns där inne. En Absol, cool. Det är en quick ball på den här. Absolut, är rätt fräckt Pokémon. Ta mega-utvecklingen i generation 6. En Absol! Nu är vi uppe på 101 Pokémon. Jag fick mig en Lapras, sa jag ju för mig. Inne på Poképlago. Som blev min 100 Pokémon. Ska se här vad Absol, eller vad det står med Absol. The only thing unlucky about Absol is its presence. It protects fields and warns people of disaster, so one ought to be grateful for it. Nice. En trevlig Pokémon där liten. Gladion. I've been waiting for you to thank you. What you did for Lily, for our mother. I appreciate it, maybe more than you know. And the only thing I can offer him thanks is a great battle. So I'm going to show you my full power, my real full power this time, with the Z-Power Ring that old man gave me. I am. What can I have after that? Jag visste att vi skulle ta oss upp för Mount Lanakilla, att det förmodligen kommer vara en sån svår som vanligt. Grotta innan Pokémon-ligan, men jag har säkert mött honom. Man mötte väl säkert honom i Sun & Moon också, men det var så länge sedan. Såklart använde han Flying i Bug-type. Och vi bytte till Righteous, vi använde Electric-type mot hans Flying-type. So off you go, Crobat. Lucario. Testa att hålla honom här. Fighting. Nej, jag har fighting. Nej. Lira mig alltid. Hatar någon. Jag tänkte väl, vad fan? Han ska vara fighting. Vi gör dina healar upp oss snabbt. Så det är andra gången jag bara liksom, men vad fan? Ska jag vara svag mot detta? Och sen svarar han nej, inte. Max potion. Och Raichu, så. Finns väl ingenting jag hoppas för här. Ändå så här no effect till mig, varför använder jag den? Nej. Det är väldigt litet på skärmen så jag ser inte att jag såg inte att den stod att den hade no effect på honom.
Ja. Sånt man lär sig av. Så, så gör vi en liten struggle bug. Bye bye. Nu då, Silvally. Vad var den för någonting nu då? Ingen aning. Saki. Nej. Vi får kolla på det sen. Ah, nej! Jag har inte gett Silvens i en Fairy Zip Power Stone. Suck. Well! Det började inte bra idag. Okej, Silvally, vad är Silvally för någonting? Vad är han för någonting? Jag chansar på att den är någon normal type. Köpas. Jag fick ner den i alla fall. Det här är ingen snygg fight. Lucario, ni kan använda sin Lucario. Och bara för det så har jag då inga Psychic types left. Flying har jag däremot. Den kan man använda. Vad är det för någonting svagare? Det är Fairy, Flying och Psychic som Fighting types såg jag ut. There's nothing more to say. Vilken dålig fight. Skäms nästan. Men bara nästan. Ett leende. You've got good Pokemon. I know what kind of trainer you are now and what kind of journey you've been through. Last time I saw Lily, she was heading up to Mahalo Trail. It seemed like she had something on her mind. She's the gentle enough to be able to feel how much pain Pokemon go through. I guess that's kind of a strength too. Here, take this. She wanted me to give it to you. It was. You know, I tried to battle Hao too. He's really changed. I'm not surprised anymore that he managed to beat even Kahuna Hala. If you two are going to get even stronger, then I guess I can't let down my guard yet. I know we aren't friends, but we aren't enemies anymore either. Keep winning, maybe I'll see you again if you do. Nu har vi fått oss en... Alltså det är så jag hade sett att det skulle finnas en rival i det här spelet också. Men istället fick man Hao som var så glad och positiv. Jag säger inte att rivalerna inte ska vara glada och positiva, men det är väldigt annorlunda jämfört med annars. Jag började på någonting jag letade efter. Jag letade efter en revive, så... Sås. Så ska vi ta... Max Potion. Se någonting vi kan väl ta.
pil upp här med Moo Moo Milk också. Och innan jag glömmer det, så har vi Barium Z. Use this item, säger vi den till Sylveon. Nu ser vi Ground Barium Z också. Och vad är det för någonting han har nu? Den har väl Steel, Dragonium, Poise. Vad är det för något ni mest ställer på tältet? Är det fight? Jag kommer göra som sök med en Gradium, se vilken den än har. Det är det fightium. Skit för det, vi är en Gradium, se. Så, någonting. Jag kommer ge tillbaka den till Neuburn. Så. För tillfället i alla fall. Jag får se om det är tillbaka till Dragonium Z. Det är bra att ha med sig en escape room när man ska hålla på och gå in i grottor. Om man är mot förmodan skulle gå vilse. Have at you. Det är sådana smågrejer som jag inte tyckte förstå, bara liksom hur. Have at you. När någon engelsman kom fram till mig och sagt have at you så hade jag inte fattat vad som menas. Men... kanske bara jag som måste lära mig mer engelska. En Scyther. Shot first impression. Ja, gött. Melamar. Vad är den? Är den skit jag hade velat ha? Jag vill ta Glissport. The first turn, då kanske jag kan använda den här i mitt Melamar. Nej. Första gången helt och hållet då. Det var bara det jag skulle titta. Vi har ju Struggle Bug och så har vi Bajon. Level 65. Please let me have a moment with my Pokemon now that they're back in their Pokeballs. You'll have any moments you want to. It's not just Pokemon, we trainers need to evolve too. That's true. Shinotic. Oh, jag kanske skulle healat upp mina Pokemon. Thank you.
to Fable. Yes, let's switch. Nej, den är fel. Ja, men jag gjorde rätt. Jag tänkte att den var normal, men den är fairy. Men sen så bytte jag ändå mot denna som har steel. Heavy slam! Bye! This frustration, this disappointment I feel, this is what will help me evolve. Just the hela. Bag. Oh. Men de dör ju aldrig. Vad snackar jag? I hear something interesting's been built, so I just had to see it for myself. Who wouldn't want that? It's on Alonso. Hon har sen liknande. Han här är normal däremot. Tror den är rakt av normal type också. Om de inte har lagt till någonting mer. Senare generationer. Men det verkar som det i alla fall. Så ja. Och hon använder sig Gudra. Gudra. Gudra är en drake. Så det är drake mot drake. The way you and your Pokemon battle, that was definitely worth seeing. Thanks! Poison jab, cool. Maybe I'll block them. Huh? Som sagt, det gäller att utforska varenda litet ställe på de här kartorna. Det är min första wild encounter droppen, ja. Och en goldbat. Alltid goldbats i kartorna. Jag hoppas stöta på en... Vad är det för någonting jag kan få här? Sensory och Vulpix. Någon av dem kan jag få i alla fall. Så jag ska se, vad hade jag keybindat? Hade jag inte ens gjort. Vi kan väl lägga till det på uppfilas länge. Så. There. Och ner där. Så vi kommer tillbaka till början igen. Vad kul om fortfarande hade hängt kvar i hans armar. Fortfarande en goldbat. Jag kommer fortfarande inte köra på några sådana repels. Jag vet att det tar lite tid att komma in i battle. Men chansen att stöta på någonting sällsynt alternativt en shiny, den är inte så stor, men den finns där.
So. And it's a gold bat. We dug the tunnels, we made the path, now we're gonna challenge a challenger. Nifty. Så jag tänkte att under det här avsnittet så kommer jag ta mig egentligen för igenom grottan helt och hållet nu. Jag hoppas inte att det är en sån jättedjup grotta, jag minns inte riktigt. Men förhoppningsvis tar vi sig igenom hela grottan. Hela grottsystemet. Gör vi inte det så kommer jag typ stanna, ja, strax över 30-40 minuter någonting i så fall. Man känner det på sig när det väl börjar när det är slut eller vad det är för någonting. This challenge is something else, definitely one that won't be beaten easily. No, I won't. So. Max Elixir. Max Revive. Funkar alltid. Så bara säga det här. Ser för lockande ut. Nej, ingenting. Allt för att få någon att gå in där och kanske möta en Golbat! Nej, en Glalie! Coolt! Är det Snorrens utveckling? Vi testar även här en quickball och ser hur bra det gör. Oj, mina quickballs är snart slut. Ja, i Pokémon så kan de hoppa ut efter den tredje skakningen, inte i Pokémon Go. Du kommer inte att jag kan använda First Impression i... Nu ska jag bara försöka få ner den tillräckligt mycket HP så att inte den dör. Så att hon dör. Ja. Skulle den dö så dör den. Och så kör vi en Ultra Ball. Det där är på det berömda. Det enda som är bättre än så här är egentligen att den inte skulle vara sövd eller paralyserad eller ja, vad som helst. En statuseffekt helt enkelt. Shit, jag fångade mig en Glalie före jag fångade mig Snorrant. Jag har sett den. Oj, det är så mycket. Pass, eller det är så pass dåligt. It freezes its prey and chews them whole. However, it prefers to eat Pokémon like Vanillit that are already frozen. Ja. Yeah. Pokémon äter Pokémon. Surprise! Okej, okay, första grottsystemet avklarat. En Food Restore. Cute. Oh, vi kanske skulle haft våran Sylveon först. Two black belts at once. This is going to be a head-on battle, do you understand? We may be away from our home, but our fighting dojo travels with us. And all are welcome. Sparing partners. Vilket vi har, ja. Det är ändå ganska bra. Raichu är ju trots allt psychic. Så vi köttar på. Not very effective, men det vet jag. Vi kör på Mindfoe.
Här kör vi en psychic pill. Boja. Jag visste det. Not very effective, men tillräckligt hög level och boostad bug type attack funkar. Hej! Hej! Ding ding ding! Macham! Får jag lov att byta? Då kör vi en struggle bug och sen så tar vi våran kära Raichu. Ding, level 66. Och nu har jag börjat upp till level 69, så den där levlar satan. I couldn't even do my sway back move. A head-on battle, and we lost. Oh no! Det är bara en snabb byte här bak, för jag vill jättegärna levla min silver lite också. För att den är så pass mycket lägre level än de andra, men det är ganska bra om den också får sätta att levla innan jag hoppar in i här. Put your strength into the area below your belly button. Also, the guy next to me says, also too. Craig and Jackson. Men här, då måste jag checka på. Interesting. Så även här kommer vi att använda oss av vår first impression, men vi använder oss på Capdominal istället. Och Sylvian får Very Wind Your Bottom. Du använder Moonblast på Havalucha istället. Pangoro. Då köttar vi på med de på död, tror jag tänker. Och så för Sylvian köttar ner Pangoro. Hoppningsvis så det gick väldigt mycket snabbare, jag tror det. Not cool. Här tar vi och healar upp våran Sylvian. Och Raichu kör ner Crabominal. Crab-ob-inable. Great. How frustrating. The guy next to me feels frustrated too. I'm losing my strength. Nu blev det fel. Nej, det är inte den jag ska ta. Vi ska ta... Ja, vänta, Hyper Potion. Och sen ska vi ta bara bär som vi har massa av. Det är Lipa Berry. Och så blir det tillbaka Spirit Impression. Sweet!
Och säger han, nu är det alldeles strax klart handen. Va? Necrozma has fallen to the ground, weak and drained of power. Will you share the light of your Z-power ring with Necrozma? Yeah. Lino! Såklart. Ah, såklart. Necrozma appeared. Jag kommer testa mig på en quickball här. Skulle jag faila här så blir det egentligen ett perfekt avslut. För då blir det egentligen att vi... Här har vi en quickball. Det kan gå. Hey! Ooh, vilken tuff fight. Necrozma, you are mine. Hey, kul. Det var inte beredd på alls. Ever. Jag tror nu det blev ett ganska fint avslut. Min första legendary, är det där. Trodde inte man skulle möta den redan nu. It looks somehow painted as it rages around the search of light, which serves as its energy. It's apparently from another world. No nickname, and you go to the box. Like every other Pokemon, you found a Z-crystal that fell from Necrozma. Ultra Necrozium. Splendid! It's been a while, Lurksy. You must be a formidable trainer indeed if you are able to get Necrozma as one of your allies. Good, and this is from me. The Ultra Recon Squad asked me to develop a device that would be able to control Necrozma, but I improved it to my own liking. And now it is a device that makes it possible to draw out even more power from Necrozma. Yes, in short, it makes it possible for Necrozma to fuse with the legendary Pokémon Solgaleo. This is the Colress machine number 1198, officially dubbed as the N-Solarizer. In addition to this, is the Colress machine 1199, officially dubbed as the N-Lunarizer. It makes it possible for Necrozma to fuse with legendary Pokémon Lunala. Okej, jag fick båda två. Kan man inte många båda två här? Vi får se. Ah yes, I have heard in fact that you first met Solgaleo. No, it's pre-evolved Cosmog upon Mahalo Trail. I believe that a trainer like you will be able to use both Alola's legendary Pokemon and the present power of Necrozma properly. I happen to know quite a bit about Pokemon Fusion myself, but that's a different tale. Good luck in your battles. Jag måste ens knappa samtidigt som man pratar med mig. How rude. Jaha. Men då har vi fått oss Necrozma. Vi har fått oss enheter eller grejer som slår ihop Necrozma och Solgaleo samt Lunala. Men vet ni vad? Vi avslutar här och så fortsätter vi våran scenario. Men så fortsätter vi vårt äventyr upp mot Elite 4 och Pokémon-ligan i nästa avsnitt. Ha det gott allihop!